Ja, vi tar nyheter nu. Jag tappar en nöt här. Vi tar nyheterna nu. God afton och välkomna hit till kvällens sena sändning. Nej. Nej. Idag har ingenting hänt. Över till vädret. Ja, det är inte mycket att säga. Imorgon blir det samma väder som idag och tar vi en titt på vädret i övermorgon så blir det också samma. Ja, tack. Ja, god afton då. Vad märkvärdigt. Vad korta nyheter det var idag.